Sverige finns det 3 arter av ödlor. Den minsta är skogsödlan och den längsta är kopparödlan som kan bli hela 50 cm lång. Men det finns en mer sällsynt art vi nu ska titta lite närmare på. Tidig vår i södra Sverige och när solen börjar värma marken kryper sandödlan upp för att börja årets äventyr. Att sätta sig i respekt hos andra individer i området är det första man får göra när man vaknar. Och sen är det ju dags att hitta en partner. Dagarna går främst åt att leta efter insekter att äta och att ligga och sola på varma stenar. Skillnaden mellan hane och hona är väldigt tydlig. Honan är brungrå och hanen brun med svagt gröna partier på våren som sedan övergår till en mer klargrön färg när det är dags för parning. Idag finns sandödlan i stora delar av Europa och i Sverige finns den i Skåne, Blekinge och östra Småland samt spridda populationer ända upp till Dalarna i norr. Nu har hanarna färgat om och ömsat skinn så nu kan parningen börja. Men det gäller att hitta en hona som är villig. Efter parningen lägger honan 4-15 ägg som hon sedan gräver ner på en sandig plats. Äggen kläcks efter cirka 3 månader. Efter sommaren går sandödlan i regel i dvala igen i väntan på våren. Endast de nykläckta är vakna till tidig höst. Sandödlan kan bli hela 23 cm lång och upp till 19 år gammal. Arten är i dagsläget hotad och därmed fridlyst. Men man har tagit fram åtgärdsprogram för att skydda miljöer där sandödlan lever.